Och så har vi fått vårt lag till den nya kartan och den... Alltså jag tröttnar inte riktigt på den här nya UI:n. Jag tycker faktiskt det är jäkligt snyggt. Så jag tror att vi börjar med Mute med MP5K och P226. Det låter som en bra början. Nitro Cell eller Bulletproof Camera. Jag vet inte riktigt vilken av dem jag skulle föredra. Bulletproof Camera känns som jag vill pröva, så vi kör väl det. Nu har inte vi någon rook visserligen, men jag tror att vi klarar oss utan en för ögonblicket. Så får vi helt enkelt se om vi kan använda det till våran fördel. Folk behöver bara se till att ladda in först. Verkar vara vår maestro som inte riktigt verkar vara på humör att ladda in så. Det är således bara att vänta. Alltså antagligen så är maestro någon som har allting på högsta men inte har en SSD. Det är i min mening den vanligaste orsaken till att folk har långa laddningstider. De har ingen SSD och de bestämmer sig för att nej men jag ska ha alla inställningar på högsta. Så tänker de inte på hur det faktiskt påverkar. För det vore verkligen trevligt om folk kunde tänka lite på den saken, men alltså du tittar på en person som i helt ärligt tog väldigt lång tid innan han fattade vilken roll både skärm och hårddisk spelade när det kom till laddningstider. Herregud, jag tror det var någonstans runt 2011-2012 som jag bytte ut min 17-tums skärm till en 22-tums. Så jag ska väl inte... I dagsläget kör jag med en 27-tum, så jag tycker väldigt bra om den skärmen. Roligast var att det var ett fullständigt spontant köp. Jag behövde inte skaffa en ny skärm. Men jag är ju förtjust i den. Visserligen samma upplösning som en vanlig 24, men... Ah, där hade vi någon. Nedkämpad, okänd. Tango down, unknown. Så. On our way. Vi sätter ner en jammer här i händelse av att de får för sig något. Får för sig att de ska göra något otyg. Jag tror inte att de är kvar där. Jag tror att de försöker ta sig in någon annanstans. Det är i alla fall vad jag skulle göra om jag var dem. Men vi har fått goda resultat för det här spelet, så vi får se om... Problemet är att de har nu jämnat ut det lite. Slappna av och... De har hittat bombet, vi måste fortsätta mot... Jag har ingen aning om vart fienden kan vara. De har hittat bomb A. Ah, fan också, det är bara vi kvar. Ah, det var värt ett försök. Jag förväntade mig inte att Blackbeard skulle stå utanför där, men... Ja,
inte så mycket att göra åt saken. Vi gjorde vårt bästa. Så, då spelar vi således Thatcher nästa runda. Och förhoppningsvis så får vi lite bättre resultat för det. Tanken är att antagligen så kommer de att spela de nya operatörerna. Och om de gör det så kommer Thatchers EMP-granater faktiskt att vara lagom effektiva. Det är i alla fall tanken. Sen får vi se om det verkligen blir så i slutändan. Således väntar vi bara på att Sledge ska ladda in. Så får vi se hur det slutar. Det här är faktiskt en av de första gångerna vi har faktiskt sett någon välja Finca. Alltså Finca och Lion verkar inte vara lika populära den här säsongen. Och jag tror att det har mycket att göra med att operatörer som IQ och Thatcher har blivit starkare av att båda de nya försvarsoperatörerna... Aha. Tydligen så blev de lite sura över vem som skulle skjuta på mig. Jag är helt okej med det. Drone has located a bomb. Jag har hittat en av bomberna. Och identifierat samtliga levande fientliga operatörer. Så det är Maestro, Frost, Smoke och Echo. 5 seconds to insertion. The diffuser has been recovered. You found a bomb. Make your way to its location. Jag har diffuser. Vi avancerar. Compromised. Och se om vi kan få en drönare i position. Det kunde vi visst. Fint att vi inte behöver aktivera drönaren heller. Utan att den liksom bara... Där fanns det en frostfälla. Det här känns som det kan vara potentiellt livsfarligt. Disabling electronics. Frost trap by your window IQ. Incoming adrenaline boost. Disabling electronics. Jag kan sätta en spräng på den här så vi gör det. Placing reach charge. Vad fan var fienden någonstans där? Cover me! Planning! Nej, det gick inte. Friendly, last operator standing. All friendlies have been eliminated. Jävligt störande, jag borde plantat direkt. Ah, ja, round 3. Vi får se om vi inte kan jämna ut saker nästa vända. Jag har inte allt för höga förhoppningar, men kanske, kanske inte. Vi väntar bara på att Castle ska ladda in så. Okej, så vi behöver hitta en bra plats för
Jammers, vilket inte är där egentligen, eller jo, det kan nog vara där. Det beror lite på vart. Yes. Vi sätter upp en reinforce här. Lika bra det. Så att de inte kommer in den här vägen och så det ständigt skjuter sönder oss. Säkrat. Helst av allt skulle jag vilja att Castle sätter med någonting här. Så, jammer på plats. Jag kom precis på en sak. Oh, fan också, fel knapp. Jag har en kamera där inne. En som de inte kan förstöra. Sätter en jammer där. Samma här. Se till att det finns en jammer på. Och en jammer här. Klart. Fast jag förlorar jammers. Det finns en fatch här någonstans. Och se om vi inte kan se vad kameran ser. Japp, det finns en. Finns en zoom där. En blitz. Blitz måste dessutom vara väldigt försiktig med vart han skjuter så att han inte träffar den vederbörande. Och så blev vi teamkillade givetvis. Men bra där! Vi får hoppas att de faktiskt kan hålla linjen här också, så att det blir en runda till. Vi får se om det funkar. Jag tror inte att de plantar. De tänker jaga rätt på den här killen. Well played, lad. Som sagt, de tänkte jaga rätt på honom och de fick betala priset för det. Jag tänker nog inte välja Thatcher nästa runda, utan antingen blir det Fermite eller så blir det Fuse. Jag tror banne med att det blir Fuse. Recharge, AK-12. Allt ser bra ut. Jag skulle kunna välja Lion också, men jag tror inte riktigt det
Stämmer väl in, så vi får se. Vi väntar på att en av de blåa laddar in igen. Och när det väl är klart så torde allt vara väl. We need to locate a bomb. Vi hoppar upp. Bara ner. Fan! Tog mig nästan dit. Men en av de andra drönarna hittade en bomb som... Vi har spritt ut oss lite mera med våra kills nu i alla fall så. Insertion in 5 seconds. The diffuser is now secured. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Det här är inte direkt en karta där jag skulle oroa mig överdrivet mycket för spawn peaks. Det är en karta som inte är speciellt lätt att spawnpika på. Det finns lite för mycket... En kamera förstörd. Vi rappellerar uppåt så att vi inte är i uppenbar fara för fienden. Får vi se om det finns en lucka här. Det fanns det inte. Eller om det finns ett fönster här. Det fanns det inte. Fan också. Jag hoppas att Dokeki inte har sönder några viktiga fönster innan jag kan fusa ordentligt. Men tydligen så verkar Dokeki ha det. Å andra sidan, jag skyller inte på Dokeki för det. Därför att jag har inte sagt åt vederbörande att lämna allt i fred. Fan, unbreakable surface. Inte bra. Tydligen så var det mesta här unbreakable, vilket är synnerligen tråkigt. Vi landade åtminstone rätt, så alltid något. Alltså herregud, det finns ju inga ingångar alls här. Det finns inte så mycket andra vägar att ta sig ut härifrån heller än att gå den här vägen. Tango down. Op 4 last up. Tango down. Op 4 eliminated. Verkar som vi tog det till en... Någon verkar ha missat att nerfen ägde rum. Så, vi ska vara anfall. Så frågan är om vi kör fatch... Nej, vi kör fuse igen. Fuse är rolig. Dessutom lyckades vi plocka fler kills for the glory of the motherland! We need to locate a bomb. Så länge bomben inte är på samma ställe dock. Ooh, mer drama. Undrar varför dramat äger rum, men tydligen så har de i alla fall en kille som carrier dem och en annan som är sådär hyfsad. Ja, fortsätt jaga den här värdelösa drönaren, därför att det spelar verkligen ingen roll om... Oh, nu stack en av deras bästa spelare. Jag tror nog att vi har en seger här faktiskt.
Får jag hoppas. Alltså, stämningen på det andra laget måste vara fruktansvärd just nu. Så. Alla man fram! Vi får se om vi inte kan plocka någon med en fuse charge, för det vore skoj. Vi fusar skiten istället. Fuse charge coming right up. Spräng kommer. Contact unknown smoke. Vi går runt. Det är ingen anledning till varför vi ska käfta med honom. Spräng kommer. Oh, sorry, sorry, my bad. I was trying to aim for the trap right in front of you. Det var jävligt dumt av mig. Klart. B is clear. Move in. Bomb has been located. Diffuser is online and active. One op four remaining. Får se vart den showman är då. Jag tror att Blackbeard är i kamp mot vederbandet så. Han kommer inte bakifrån, då skulle han pushat. Mål bekämpat. Första och sista killen är vår. Fossum of land! For the motherland! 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 Och så hittar vi en ny match. Also, motherland! Verkar som det kan bli en ryssa med igen nu. Alltså oavsett hur många av de här notifications som jag tar bort så blir de bara fler. Alltså jag är fortfarande övertygad om att jag har inte köpt Rainbow Six credits så många gånger att det är upp till 100 gånger. Jag är rätt säker på det. Men vi spelar Villa en gång till och hoppas på att vi på det viset får oss en match. Det är bara att vänta och hoppas på att den kommer så snart som möjligt. Det är lite surt att bara sitta och vänta, men ska vara helt ärlig. Jag hade hoppats på att... Ja. Vi kör quit matchmaking och så prövar vi med Playvilla igen och hoppas på att det går bättre då. Okej, så tydligen hamnar vi i en game in progress. Det är inte direkt någonting jag gillar, men vi får leva med det helt enkelt. Locate the biohazard container. Står 1-0 till vårt lag och de är fortfarande i preparation phase nu när vi ersätter en annan spelare.
Med andra ord, har vi riktigt jävla otur så får vi bara spela en match. Å andra sidan, de spelar 3 mot 5. Okej, namnet Mr. Student Loan är faktiskt lite fyndigt. Det är jag den första att erkänna. Regn kommer, får se om... Oh, snyggt spelat av Blitz! Snabbt tänkt av Blitz. Reloading. One up, four remaining. Blitz klarar sig faktiskt jävligt väl här. Well done, Blitz. Four eliminated. Friendly mission successful. Report toxic behavior tror jag visst knappen heter. Och vi är nu försvarare, så jag tror att vi sätter oss själv som mute. Han verkar vara så trevlig. Jag tror faktiskt att vi väljer Maestro. We need to protect the biohazard container. Secure the room. Det är faktiskt sant. Jag har rätt låg toleransnivå med vad jag anser är toxic eller inte. Så, då har vi en fin LMG-siktesbild rakt där. Frågan är om vi sätter en av kamerorna här. Så tycker jag att vi sätter en av kamerorna här. Drönare nedkämpat. Och se om vi har en bra skytteposition här då. Nedkämpad. Got the toxic bastard. Det finns egentligen bara en sak som är roligare. Ah, han sköt mig genom väggen efter scouting. Det var bra gjort. Faktiskt rätt fyndigt. Lite kul var det för sig att både Twitch och Dokaki sköt som satan. Op 4, last operator standing. Op 4 eliminated. Verkar som att vi vann matchen. Inte för att det krävdes särskilt mycket för att göra det, men...
Ah, ja, det var en trevlig match i alla fall. Förutom de där jävla idioterna. Jag tror att jag anser mig klar med Rainbow Six Siege för kvällen faktiskt.